I den här videon tänkte jag visa lite foton som vi tycker är intressanta. Och första fotot har jag fått av Åsa från teamet. Och historien bakom fotot är att hon har en bekant som har ett litet barn som var 4-5 år och ville fota det här lilla huset, lilla torpet. Så hon fotade på en vanlig kamera och det är inget mer med det. Flera år senare så framkallar hennes mormor det här fotot. Och på fotot får man se en gubbe som står i dörren och tittar ut. Och det fanns ju som sagt ingen i det här huset. Och de har forskat lite med fotot och fått fram en gubbe som ska ha bott i trakten som ser ut så här. Och jag tycker att de är väldigt lika varandra. Så det kanske är han som spökar där. Nästa bild, det har faktiskt jag fotat. Och det är från Österbybruks herrgård när vi var där och körde en spökjakt. Och i introt så skulle vi klä ut Karro till Svarta Damen. Och då fotade jag henne med några bilder. Och på ena bilden så ser det ut som det står något svart bakom henne. Kan vara något fotofel, men ja, det ser lite häftigt ut. Vad tror ni? Skriv gärna i kommentarerna. Den tredje bilden är lite intressant. Den är från UAE's live. När de körde live i det här ödetorpet som vi har varit i flera gånger. Då ser tittarna att det är ett ansikte som tittar ut eller tittar in på dem genom fönstret. Så det finns på film och om man tittar riktigt nära så ser det ut som ett vitt ansikte. Så sjukt läskigt. Och det finns även en annan grupp, Wingfield Ghost Hunter, som har varit där efter. Och de har fått ett ansikte fast utifrån, fast det är samma fönster tror jag. Ser dock inte lika bra, men väldigt intressant. Den fjärde bilden är väldigt intressant också. Den har faktiskt vi fått från en film vi gjorde. Vi höll på att göra en liten kort skräckfilm i en bunker. Och när regissören Twist, han höll på att lägga till massa spöken som skulle synas i filmen. Så skickade han till mig innan han skulle lägga upp den för att se om jag såg alla spöken, för om det skulle bli för uppenbart. Och då sitter jag och kollar och räknar 10 spöken som han hade klippat till och sen säger jag så här. Så säger jag, jäklar vad snyggt, det ser ut som du har gjort en liten alv eller grottroll eller någonting. Och då säger han, den där har inte jag lagt till. Så där är någonting som ser ut som en liten gubbe som står och tittar på oss. Och berget i filmen, den är platt där, så det, jag vet inte vad det är, men om det är någon illusion eller någonting. Men den är märklig. I den sista då, det är från bland våra första spökjakter. Då var vi i ett hus, nere i Skåne hemma hos Vivica, där en hon hade köpt en tavla på loppis. Och efter hon hade köpt den här tavlan så började det hända jättemycket saker i hennes hus. Det ramlade ner saker och en massa saker. Och hon tog dit ett medium och då sa han att det är en liten pojke från tavlan som har kommit ut ur tavlan och han spökar nu. Och av en slump så har ju Vivica fått någonting konstigt på ett foto. Det ser ut som det sitter någon liten figur med lång tunga i deras soffa. Det är väldigt märkligt foto. Men skriv gärna vad ni tror det är. Och gå in och stöd UAE och Wingfield Ghost Hunters. Och Vivica har även startat en egen spökkanal som heter Ghostly Fun. Så gå in och kolla på dem och ge dem lite kärlek också. Men det var allt för den här videon. Så tack så mycket och prenumerera på kanalen. Så syns vi i nästa video. Ha det bra!